Quanto basta och välkomna tillbaka till mitt matlagningsprogram. Idag ska vi göra gramigna alla salsiccia, vilket är en rätt som jag har på restaurangen. Men vi ska också visa vad man kan stanna i processen under rätten och göra typen, inte en helt annan rätt, men det blir en egen variant av det här. Det här är hyfsat likt metoden som vi gör till den bolognesen, som den långa varianten. Så det är lite mer saker kanske än normalt som ska gå i en vanlig italiensk pastarätt. Men det är schalottenlök, peperoncini, du kan köra torkad chili om du vill. Lagerblad, vitlök, fänkålsfrön, passerade tomater, tomatpuré, buljong, vitt vin, mjölk och lite smör. Salt, peppar, uppenbarligen, självklart. Olivolja som alltid. Och salsiccia då såklart. Det här är gramigna, vilket är en pastasort som tog mig ett halvår tror jag att få tag på restaurangen. I alla fall den som jag var nöjd med. Jag fick innan i början, det var typ Barilla-varianten liksom, så det höll sig inte. Men vi ska stanna av vid processen när vi har kommit i med vinet och visa vad man kan göra utav det. Och då ska vi köra spaghetti, så ska vi stanna av sen när vi har haft tomatpuré och passata. Steget efter är buljong och mjölk, så ska vi visa också att det kan bli också en egen variant. Och alla stegen borde vara väldigt goda också, inte bara finish. Produkten. Det här är lite en egen variant, för gramigna alla salsiccia egentligen, om inte jag har helt fel, är att du kör typ tomatpuré, kanske schalottenlök och vitlök, om ens det. Kanske lite vitlök bara. Och salsiccia. Och sen så lite mjölk, pastavatten och typ parmesan eller pecorino. Vi kommer köra pecorino idag och ha i parmesanbiten, för det här är beroende på hur mycket du gör. Det här kan du göra liksom också, frysa in, kyla in stora batch. Eller om du vill göra, vi kommer göra större batch idag, men du kan också göra mindre portioner, då går det ju absolut mycket snabbare. Okej, men vi kan börja, vi kör på låg värme. Ska vi börja med schalottenlöken. Här får du göra lite som du vill, du kan liksom hacka den så här. Jag kommer finhacka den nu. Men det är helt upp till dig vad du gillar för textur på din lök. Och du kan ha gul lök i det här också, jag gillar schalottenlök. Jag tänker tillbaka på min barndom, det är därför jag ser ut så här. Exakt, det var en tragisk tid. Lite olivolja. Schalottenlök. Den här pannan eller plattan är kanske lite för kraftfull faktiskt. Jag vill inte ha så hög värme, för det här ska ju inte liksom, det ska ju bara svettas, ska inte få färg den här löken. Så jag kör lite med olivolja för att se till att det inte bränns vid heller. Vitlök. Nu kommer jag bara slicea den. Du får smasha, hacka eller smasha bara eller pressa i, gör som du vill. Och jag kan gilla att det smakar lite mer vitlök än att den har lite mer karaktär. Just det, peperoncini kan det. Nu ska vi egentligen bara vänta och låta det här svettas. Ett hyfsat bra tag så du inte hetsar i allting liksom. Så låt det här få kärlek i pannan ett tag innan du går i med nästa steg i salsiccian. Och samma sak där. Så du måste liksom börja peta på den för mycket. Då kommer den vara för mjuk. Så då kommer den gå sönder för mycket, tycker jag. Det är en smaksak. Så det beror också på hur mycket liksom, volymer du gör. Gör du mer får du vänta längre. För då kommer det ta längre tid än så hela salsiccian blir lite mer hårdare igen, när den blir lite mer fast. Välkommen tillbaka. Jag har fått en kopp kaffe. Och löken har fått lite mer kärlek i kastrullen. Nu är det dags att gå in med salsiccian. Jag har redan brutit isär den här lite. Så vi kör sådär. Sådär. Nu kan jag bryta upp den här lite, men jag gör lite större bitar för den kommer gå sönder lite ännu mer. Så inte för mycket, men lite grann. Och även, jag glömde nästan bort det. I med fänkålsfrön nu. Välkomna tillbaka. Nu har jag fått lite mer kärlek. Salsiccian har blivit mer fast. Nu kan vi gå i med lite lagerblad, för det är också jäkligt gott.
Så, nästa steg är vin. Vi kör allting. Det blir bra. Klick smör. Två klickar smör. Nu är det bara att reducera ner vinet. Ska vi göra första separata steget av pastan. Till det behöver jag också pecorino. Till mig. Eller parmesan, det spelar helt ingen roll. Det är helt upp till dig, rättare sagt. Sådär. Just det. Glömde faktiskt i salt och peppar förut. Jag skulle rekommendera lite salt och peppar. Det är inte världens grej. Jag kan hit nu också, så det är ingen fara. Med lite salt och peppar på löken innan salsichan. Men tänk på att salsichan har rätt mycket salt. Så jag tar mindre än vad jag skulle ha gjort i vanliga fall. Och peppar. Sådär. Vi kan slänga i parmesanbiten nu också. Det är bara trevligt. Salt. Vi kan gå in med spaghetti här i. Inte dela den, bryta av den nu, utan så. När den mjuknar, bara vika ner den. Drar vi om där om ett tag igen. Okej, välkomna tillbaka. Nu tar vi av lite av salsichan här. Vad vi behöver till en portion ungefär då. Så ska vi göra en sås på det här, så det är första liksom separata pastarätten utav den som ska bli i slutändan då. Nästa steg i det här är nu då att köra tomatpuré. Öka värmen. Gotta in det här i allting, låt det få lite kärlek. Det ska se liksom rött ut. Så, låt det här puttra upp. Så kör vi passata, passerade tomater. Vi kan gå in med det här. Vatten. Skaka om. Få ut resten. Och här nu är nästa steg klart. Det här ska bara liksom koka ner lite. Blanda runt det här. När jag har kokat ner en aning med pecorino, så tänkte jag att vi kör calamarata-pastan till det. Då gör vi så här då, att vi kör den åt sidan. Kör på den här. Pastavatten. Det här är väldigt bra kvalitet på den här pastan, så den, du kan inte koka den tills den är klar, för den kommer hålla al dente ändå. Och det är upp till dig vad du gillar. Italienare älskar al dente. Jag håller inte det. Jag tycker de kan överdriva väldigt ofta. De hade säkert varit nöjda nu eller typ tyckt att det kanske är överkokt. Jag tycker att kör lite till. Men lita inte på tiden på förpackningen, utan känn efter själv. Smaka av. Tar vi det här. Så lite persilja. Vill du ha parmesan i det här? Det är inga problem. Det är bara att köra. Whatever floats your boat. Okej, så vi platea upp en tallrik. Nu är det dags för er att smaka av spagettin med salsiccia och vitt vin, smör, vitlök, schalottenlök, chili, persilja. Pecorino.
svartpeppar, salt uppenbarligen. Så hoppa in i bild och ät! Quanto basta och välkomna tillbaka. Nu ska vi visa liksom efter steg nummer 2. Eller det är ju många steg mer än så in, men liksom, om man ska göra det mer simpelt förklarat, så har vi då haft i tomatpurén och passerade tomater. Så tar vi, som vi gjorde förra gången, lite av det här. Skålar den här färgen. Lägger vi det där på. Ska vi göra pasta utav det där också. Nu tänkte jag använda calamarata, vilket är då det som ser ut som bläckfiskringar. Därför det heter calamarata, calamari. I med det där. Blandar runt. Vad har vi? Jag antar att det här kommer behöva 14-16 minuter, så vi kan kolla efter 10. Sådär, nu har jag det här också reducerat. Jag har ju tagit ut det som jag ska göra med. Det står här bak. Och väntar tills jag bara haft i nästa steg, för jag ska puttra lite längre. Reducera ner. Du kan ta typ samma metodteknik, hur du ser när den är klar, som vi gjorde till calamarata-såsen. Nu ska vi ha calamarata-pasta, men pomodoro, en vanlig pomodoro med helskalade tomater. Så när du drar bort och du ser botten så vet du att det är klart. Och det är det här. Så då går vi i med buljong. Och den ska ju vara lite lös. För du ska ju liksom reducera ner här ett tag, så att det kommer fram ännu mer smaker. Jag tar lite till. Så. Och mjölk. That's all she wrote. Sådär. Få upp det där så att det kokar. Och sen ska jag bara reduceras ner tjockna till. Typ tills det ser nästan lite för tjockt ut. Vi kommer späda upp det och använda pastavattnet för att göra det mer krämigt i slutändan. Välkomna tillbaka. Nu är pastan snart klar. Så då ska vi fånga upp den. Det spelar ingen roll om ni får med lite pastavatten här, för det kommer ändå komma i lite mer ändå. Pastavatten. Kanske i basilikan. Låter det bara komma upp till värme igen. Koka ner lite. Och på hur mycket pastavatten du är såklart. Pecorino. Kasta runt. Kanske lite mer olivolja. Och nu har den blivit lite ljusare i färgen. Det är typ det du vill åt, skulle jag säga. Du kan ju välja också att skita i pecorino och köra det på slutet bara. Nu får vi liksom renodlad tomat så smak du vill ha. Sådär. Calamarata alla salsiccia, antar jag. Plåtad och klar. Avsmakning kvar. Shit. Va? Det var ju fan bra alltså. Bara ploppa upp där ingenstans. Okej, välkomna in. Kör, smaka. Finns mer pecorino här om ni vill ha. Välkomna tillbaka. Sista steget i salsiccia-pastan är klart. Nu har den reducerat ner typ ungefär som den ska vara ish. Den kan gå lite längre. Du kommer ändå lätta upp det med pastavatten, så har du kokat ner den för mycket, det är ingen fara. Och jag kommer inte använda allt det här nu, utan jag kommer föra över lite till den här pannan. För jag kommer inte behöva all sås. Så resten, om ni inte använder allting, kyl ner, frys ner, använd senare. Den är typ ännu godare. Tar vi lite sås. Typ sådär. Det ser väl ändå trevligt ut. Kör vi pastan, gramigna. Rör runt första 1-2 minuterna några gånger, så kommer det inte klibba. Du behöver ingen olivolja i eller annan olja.
lagar italiensk mat skulle jag absolut inte rekommendera att ha någonting annat än olivolja. Och du behöver inte köpa värsta dyra fina olivoljan för att laga maten med. Utan köp en billig variant och laga mat med. Vill du ha en schysstare olivolja och ha på slutet så är det att rekommendera, men du behöver inte det heller. Så alltid skulle jag säga, laga mat med billig olivolja, avsluta med en schysst. Pasta snart klar, så vi tar ut den lite innan. Får koka klart den i tomatsåsen här då. Pastavatten. Lite mer olivolja. Går i med basilika, persilja. Vill man kanske kan man köra lite mer, eller mer, lite chili flakes. Jag har ju bara haft i färsk peperoncino. Okej, då stänger vi av. Kör vi pecorino. Avslutet. Sista grejen. Förutom plating då, antar jag. Och lite mer pecorino. Och lite mer olivolja. Nu är sista måltiden här, så nu platar vi upp family style. Lite fin olivolja. Sådär, nu vet ni hur man gör salsiccia i typ en panna om ni vill, på tre olika sätt. Och skulle kunna imponera på dina vänner och servera tre olika pastarätter inom loppet av en hyfsat kort tid. Kanske bara du som har lite problem att käka under tiden och snackar om att du måste stå och laga maten också. Nu är det som vanligt, ser det vanlig agenda i slutet. Ni får smaka av. Varsågoda. Kom och tasta. Det är helt rätt. Vi har fått ta del av. Men vilken av de tre olika ni gillar bäst? Är det så? Är det så? Tack för den här gången. Nu är vi klara. 10 cirkus-episoder in på den här förhoppningsvis första säsongen. Alltså, vi gör ju, lagar ju rätterna i det här köket för mestadels också. Så har vi gjort lite andra saker under tiden som kanske inte allt har kommit med på film. För det kommer ju vara betydligt mycket mer i boken än vad vi visar här. Så nu har jag gjort till exempel två desserter här, eller en dessert på två, det är samma dessert på de här två olika tallrikarna. Som ni alla här i teamet ska få smaka, tänkte jag. Så tack så hemskt mycket för den här första säsongen, så hoppas jag att vi syns nästa gång, helt enkelt. Jag vill säga nästa år, men det vet vi inte om det är. Får se, det kanske inte blir något mer. Kanske fallerar allt det här istället och blir skit hela pannkaka och allting. Vi får se. Vi håller tummarna på något av det. Sveriges sämsta försäljare kommer på här. Quanto basta, köp boken för fan. Tack och hej, välkomna åter.